Ja men brödrosyssar, töser och pågar. Det är en glädje att presentera för en äppelknyckar. Ja! Grännen är hackig hela, påstår att jag känt från hans äppelträ. Jag vill ju vända, måste göra något åt hon vill se. Far han är proletär, jobbar sent men har inte råd med käk. Så klart jag har mina själar, för drövet är ju grannen miljonär. Jag måste springa nu, för om vännen hinner upp mig får det nog ett tråkigt slut. Men jag kan inte tveka nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Hon är missionär och säger att jag missar den himla världen. Prosten lovar mig själv på söndagsbönen, men jag var inte där. Att jag skapar besvär i grannskapet, men maten är inte här. Var är Jesus när vi behöver hjälpen att betala i affären? Jag kommer som en tjuv om natten till storgodsen och ägorna på landet. Disponenterna sitter på brunchfördelen, men märker ingenting på den starka branden. Fyller upp åtminstone kappsäcken med äpplen att sälja ner på marknaden och stoppa varenda öre i madrassen i hopp om att jag slipper betala skatten en gång. Jag måste springa nu, för om länsman hinner fatt nu får jag sitta inne nu. Jag kan inte svara nu, men jag kan ringa nästa vecka, då har jag kanske sluppit ut. Skatt måste jaga mig, jag deklarerar fel på någon liten grej. Tänker ge mig någon ny blankett att fylla in, men det kan inte vara rätt då. Direktörerna lever fett och tjänar mer i lön än min hela släkt. Så någonting måste vara snett, jag måste tjäna äpplen för att hålla mig med mig då. Jag måste springa nu, för om vännen hinner upp mig får det nog ett tråkigt slut. Jag kan inte tveka nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Jag vill ju göra rätt, men länsman jagar mig med batong och häst. Säg mig, är det bättre att råna folk med banker och höga räntor? Vad händer härnäst, då blir det rättegång eller efterfest? Jag hoppas bli släppt, men åklagaren yrkar på fängelse. Så kan du säga mig vad som händer när bankfack och kontanter byter händer?